gäller er mor Fatima Nasubi. Hon har hamnat i ett kritiskt tillstånd. Och med den vården vi kan erbjuda henne i Sverige och här på sjukhuset, det kostar uppåt 1 miljon. Vad ska vi fixa så mycket pengar? Men förskottsbetalning på 50%. Så har hon tyvärr en vecka kvar i liv. Jag kommer tillbaka om 3 dagar. Vad fan, du har hört allt skit som händer på stan. Ja, jag vet. Se till att våra morsa är vid liv.